Lars von her. Ja, hier mal her. Dicke rechts. Grüße hier da von der Nase. Lieber Bayer. Hier ist es. Rening, klokken med 3, Emil Andersson, som kom stå som 60. Förberg som rullar, som har en 205 i bagaget. Här uppannas Jonas Nilsson, som är 21. Sitter de fast i varandra ganska ordentligt. Det är som Hjärtbarn kan ta sig långt. Jajamän, Nilsson, Hjärtbarn. Sitter Nilsson och krävs med sig i bara. Jonas Nilsson, 44 i Hjärtbarn. Sen har vi Emil Hörberg, Stolket och Lindsay Nilsson. Emil Andersson, stopp med 21. Nu går Emil ner på hans utbord. Då har vi Jonas Nilsson med ledning. Tredje. Se som får ut Emil. Bra, Herman. Bra, Jonas Nilsson för att ta start nummer 10. Emil Andersson. Start nummer 2 för 4. Hjärtan. Delplacering har vi gett fram. Och på Andersson. Det är Emil Andersson.